¡Al abuelo! Right for three. Ja, som det kan gå, som det kan gå. Vi har väl fått lite ljusning i det hela. Ni såg ju lacken där. Alltså, det är mycket, alltså det, man ska inte skylla på någon. Det är mycket både vårt fel och jag tycker faktiskt att Autoflex, alltså Autoflex själva då, att de får vara lite noggranna med att skriva liksom hur man ska gå tillväga kanske. Mer exakt, steg för steg. För detta Autoflex är det många, alltså de går ut med i filmer och liknande och säger att detta ska du kunna göra själv hemma, men det krävs rätt mycket träning och det krävs rätt mycket testa sig fram och liksom verkligen ha rätt teknik. Så det är ju ingenting jag skulle rekommendera att göra hemma själv faktiskt. Men hur som helst, nu har vi haft boxen igång lite, värmen har varit på, det har börjat torka nu. Så det går ju på rätt håll så sett. Men det är tråkigt med den här kemiska reaktionen. Och vi ringde till SGS i Stockholm, pratade med dem igen. Och ja, vi var väl inte riktigt överens, men vi fick bra hjälp i alla fall. Och vi var väl inte riktigt överens med det här med klarlacken, för jag är ingen lackerare, men jag har ju hängt med en hel jävla del när det gäller lackering och sett liksom hur det ser ut när man lägger klarlack och hängt med Mogge på alla hans lackeringar. Och innan dess har jag praktiserat på billackering också rätt så bra tag. Och jag har alltid lackat själv mycket. Så. Alltså jag vet ju hur det ska se ut. Och både enligt Miles så ser jag inte en klar, alltså en lyckad klarlack ser jag inte ut som den gör. Alltså man tänker sig en vanlig billack. Men det sa de på SGS att denna klarlacken, hur man än gör så kommer den alltid bli apelsin. Och det är ju jävligt tråkigt faktiskt. Hade jag vetat det innan så hade jag aldrig gjort detta. Det är jättekult att man kan göra så många effekter och det är skitkult att man kan dra av lacken om man ångrar sig. Eller om det blir fel som det blir i detta läget. Men det är väl kanske ingenting så som jag skulle rekommendera. Liksom, om man inte kan få den här finishen som man vill ha, då är det väl kanske inte det man är ute efter. Men det börjar torka. Och någonting som är ännu mer positivt nu när vi pratar med SGS, som gör att jag ändå kan andas ut lite, det är att vi hade ju läst det här om att många gånger så ska du vänta typ 3 månader innan du ens liksom börjar vaxa bilen eller kan använda några sådana produkter. Men enligt Jeremy då på SGS så ska vi kunna egentligen bara vänta några dagar, men annars så ska vi kunna vänta en vecka. Så jag tänker mig att vi väntar veckan efter vår bilträff. Så veckan efter vår bilträff kommer vi slipa ner, åtslipa ner hela klarlacken igen. Vilket man ska kunna göra. Det har SGS sagt nu att man ska kunna slipa ner. Det har jag gjort. Jag har vattenslipat den där och lagt på en, vad var det för klarlack? Roberlo tror jag att jag la på. Men det ska, du kan liksom garantera att det ska funka med en vanlig klarlack, för då kan vi liksom rädda det här. För vi kommer nog inte lägga denna klarlack igen, för det blir inte den yta man vill ha som man är van vid med en vanlig lack. Ja, exakt. Det blir nej, apelsin hur man än gör. Ja, det gör det. Och den gången när jag såg de här videoklippen på YouTube, då stod, sa han verkligen att det här ska man inte göra hemma, det ska man göra i en professionell verkstad. För att det luktar helvete. Ja, det är märkligt. Ja. Den är stark, så det där är bullshit om det står så på nätet. Ja. Jag skulle inte rekommendera någon jävel bara för att sälja att jag ska göra det i garaget hemma, för att då är jag dum i huvudet. Fan vad surt att det ska vara så där med klarlacken. Ja, det är alltså vi. Och sen vill vi ju lägga på vanlig klarlack, men då vill vi veta att vi kan göra det innan vi gör det liksom. Nej, det funkar. Jag har gjort det på så jag skulle kunna säga till dig med
all garanti och stolthet att det funkar. Ja, men det låter ju bra. Det är bara surt att vi... Det jag vill att du ska ha, det är liksom en reaktion på den här jävla klarlacken nu, så att inte du står där och trampar luft i onödan. Nej. Och då våtslipar vi ner allting och så lägger vi... Enligt SGS då så ska man kunna, alltså när man har när färgen liksom har fått ja, sätta sig ordentligt och det är genomtorkat, så ska man kunna lägga en riktig bilklarlack på detta. Så alltså ni får ha tålamod och jag har varit helt förvirrad idag, för det har gått upp och ner hela tiden. Och ja, som jag sa innan, så ett tag så kände jag att jag bara ville skita i och åka på allt som hade med bilträff för att göra i sommar. Men jag ser ändå ett litet ljus i tunneln nu. Så ja, imorgon ska jag dit igen. Hoppas på att det har torkat, genomtorkat. Och sen börjar jag maskera av det sista runt listor och allting. Och när det är avmaskerat så hänger vi dit dörrar. Och kan fortfarande fatta varför man gör det egentligen, och ändå så ger jag mig in i det. Ja, för fan. Så kul är det faktiskt inte. Men nej, jag kan ju säga ärligt att jag kommer nog inte bygga, inte i det här, inte på den här nivån. Alltså lacka om och kolla på Tilda där emot ska ju tydligen göra det. Så grattis till henne säger vi då. För jag är inte avundsjuk, kan jag säga. Hon ska gå ett steg längre, hon ska ju bredda. Så det är spännande. Men jag kommer inte göra det flera gånger. Det tar för mycket på energin, det tar för mycket på psyket, det är för mycket grejer som strular och blir fel och som gör att man tappar energin och lusten. Och det vet ju alla ni som bygger där ute. Jag har inte tålamodet i alla fall. Jo, det har jag, men inte under tidspress. Så ska jag göra någonting igen, så ska jag ska först och främst samla lite motivation, för den är borta nu. Och sen kanske jag gör någonting, men kanske inte riktigt på denna nivån. Ska jag göra någonting på en bil igen, så kommer det nog mer vara att göra något lite cleant. Liksom kanske sänka fälgar. Alltså sådana grejer. Bara ha något ballt att köra med. Men minen kommer jag behålla. Jag har bestämt mig för det. Den ska jag ha till jag går i graven. Om jag nu kan hålla mig till det. Men jag vill det. Den har hängt med så pass länge. Och jag har gått igenom så mycket... Ja, där är ju dalar med den, toppar och dalar, vad fan man säger, med den bilen. Så det är inte värt att sälja den, det är ingen mening. Vi har gjort det själva och vi har gjort så gott vi har kunnat. Och jag skiter i om folk kommer hata på det. Det är min bil och jag bryr mig inte. Jag bygger inte bil för att vinna priser, det ska alla ha väldigt klart för sig. Jag har aldrig byggt bil för att vinna priser och jag... Det är därför jag inte åker på alla träffar heller, och det är därför jag inte ens är med på bedömningen på vissa träffar, för jag vill inte. För den är byggd för min del och den är inte byggd för någon annans skull. Och som vi har sagt innan, jag tycker inte bilintresset går ut på att vinna priser. Jag tycker bilintresset går ut på att åka på ett ställe där alla har samma intresse, träffa likasinnade människor, ha det gött, prata gött snack, byta liksom... Ja, byta erfarenhet och byta idéer och hjälpa varandra och komma på massa nya idéer. Ja, alltså, ha det jävligt gött. Bara, jag tycker inte man åker till en bilträff för att samla bucklor. Jag tycker inte det. Det har blivit lite för mycket. Jag har blivit lite för mycket fokus på det, tyvärr. God morgon, hallå eller... Nu är det söndag. Och nu har bilen stått här ytterligare ett dygn till. Och nu har ju färgen torkat någorlunda i alla fall. Det är vissa ställen, om ni lyssnar här. Det är liksom fortfarande inte helt genomhärdat. Men jag har börjat maskera av nu i alla fall. Och det är inte alls det är inte alls så lätt som de visar i filmerna. På dpcar.com på deras YouTube-sida. Där bara drar de av allting. Och det blir jättefina skarvar och jättefina kanter liksom när de drar av dem. Men det verkar inte funka riktigt så i verkligheten faktiskt.
Även om man skär med kniv så blir det liksom så här. Och drar jag här nu så ser ni, det blir liksom inte bra. Det blir inte det, utan man får skära hela tiden. Så vi får se lite om jag kommer köra hem den här bilen idag. Det är det som är tanken, för det drar ut på tiden så jävla mycket annars. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra faktiskt. Man vill inte köra bilen om det är klibbigt heller ju. För det är rätt mycket på den ute, tänker jag på. Så ja, vi får se. Ja, jag vet inte faktiskt. Ska ni göra något sånt här? Ha detta i åtanke. Att nu har vi haft värme på här hela natten. Och även fast vi har det så är det fortfarande inte helt genomhärdat. Och då använder vi all härdare till klarlacken. Så vi har inte för lite härdare. Utan det är väl tack vare att det är så många lager när man lägger det här. Sammanlagt på Autoflex när du lägger det. Så ska du ha någonstans mellan 10-14 lager med färg. Det är rätt mycket. Denna dörren blir bra faktiskt. Men ni ser ju, alltså det är ju blankt, men det är ju inte den strukturen på det som man vill ha. Ni ser ju här, det är ju apelsin. Och tyvärr, som Autoflex sa själva, eller SGS, att det blir tydligen apelsin hur man än gör med den här klarlacken. Och hade jag vetat det innan så hade jag inte gjort det här. Men ja, that's life. Jag ska visa er här. Det skiftar rätt nice med den här pärlemorvita. Svårt att se på kameran kanske. Men det skiftar rätt snyggt i lila rosa skimmer då. Så det är nice. Insidan av dörrarna blir faktiskt mycket bättre. Varför vet vi inte. Om det är de här metallic flakesen som förstör det. Det är ju som sagt, allting är ju rent experiment bara. Men ja. Den kommer ju sticka ut i alla fall. Men jag ska plocka undan lite här nu. Tänkte jag. Innan vår lackerare kommer här. Ja, lite skit. Så vi plockar undan lite först, så kan vi plocka undan efterhand sen. Så får vi se var det slutar idag. Ja, nu får vi testa att filma med stora kameran istället. Jag gillar inte att köra så här och filma, men det blir stor denna gången. GoPro, det är en kludda. Nej, men så vill ni se bilen så kommer jag uppdatera om var det blir och hur det blir. För alltså, det kommer att bli jävligt grymt. Och jag tror inte jag kommer ångra mig med att jag väntar och visar den. För alltså, får vi den som vi vill så kommer den här effekten med de här lila pearlsen bli helt jävla outstanding. Alltså, det kommer bli riktigt häftigt. Så jag hoppas inte ni blir sura på mig. Jag hoppas ni förstår att... Alltså jag grämer mig som fan. För jag vet om att vårt klubbtält på träffen hade blivit så jävla häftigt om minin hade stått där. Det är det jag stör mig på. Tänker jag med all belysning, allting på plats. Ja, det är surt som fan är det. Hade det bara lacken blivit någorlunda bra så hade den stått där. Oavsett om inredningen hade varit på plats eller inte. Men nu får det vara som det är. Det är väl bara att gilla läget. Jag skulle vilja sluta mecka nu, men tydligen så får vi mecka mer. Skitsamma. Så vi ska faktiskt fixa till skodan lite istället. Lite smågrejer som behöver göras på den. Den ska med börja byggas på till hösten. Tilda, hon ska börja bygga på denna. Men vi ska faktiskt, jag ska slipa ner fronten, få väcka all där i laxsläpp som fan i fronten. Så jag ska slipa ner längst ner på fronten, spackla upp det, grunda och sen lacka. Jag hittade en silvrig lack på Biltema som är liknande. Eftersom att hela bilen ska lackas om sen ändå så är det inte så jävla. Men det kommer se bättre ut. Så jag kommer lacka fronten. Och sen så kommer vi tona lamporna som vi har haft innan. Och jag kommer bättra på grillen, för där är stenskott i grillen så det svarta har försvunnit. Så det kommer jag göra. Och nu ska vi faktiskt till Mange istället och se vad han sysslar med. För han har en bil som jag har sagt från början att den ska vi ge oss fram på. Att den ska bli färdig till träffen i alla fall. Så för att inte han ska känna sig sönderstressad och för att han inte ska känna att inte han heller har någon bil. Så ska jag köra dit och hjälpa han nu. Så att vi får någon bil som är färdigställd till träffen i alla fall. Så den blir faktiskt häftig. Så vi ses hos Mange istället. Så ska vi
färdigställa en bil i alla fall. Så det blir nog bra. Vi ses där. Så, nu är vi i ett sånt här garage vi har varit i innan. Kolla, känner ni igen er? Ja, vi är uspig nu. Ja, så nu hamnar vi här istället. Hej Mange. Hej. Hej. Ska vi slutföra en bil då till träffen? Ja. Ja, för du har inte autoflexat din bil. Nej. Jag har Montana-flexat. Ja, Montana-flexat. Kolla här. Kolla. Här har vi en Golf. Den såg ni innan ju när den var röd och vit och allt möjligt. Särplockad och allt. Glory holes. Den är grym tycker jag. Kolla. Det är hul. Hallå. Vi får nästan... Ja, taket måste vi kolla med. Det är lite dammigt. Ja, det är dammigt är det nu. Men det får ni ha överseende med. Men kolla. Jävla häftigt. Det blir coolt. Kolla inredningen. Det är ja, men det är det väl på minin med, eller? Kolla. Många han kör som jag, han lackar allting grönt, så det ska vara. Kolla detaljer på volymknappen. Ja, kolla volymknappen. Så jävla häftigt. Ja, nu så, kolla. 3D-printa volymknappen för Volkswagen, märker jag på. Jävla coolt. Och sen här. Också 3D-printat. Volkswagen runt högtalaren. Det är kul. Mm. Mm. Så det är synd att inte vi kunde stå bredvid varandra på träffen. Ja, det är lite det, samma styrk. Alltså det med det detaljer och sånt. Det är det som var meningen. Ja, men det, ja, tydligen kan det hända grejer. Ja, jag kan det här med, men ja, det har ju gått att lösa. Här kan det inte gå fel. Det, det har gått att lösa det bäst. Ja, alltså ni ser här många. Detta är liksom spraymålat med spraybåk. Vit Montana-lack, matt. Och det är fan bättre yta på detta än på min klarlack på meningen. Det är jämnare. Ja, men det är det. Det är mycket jämnare. Faktiskt. Expressbeställa. Ja. Och sen kör ni och målar den. Meinin? Ja. Ja, det blir det bra. Nej. På den autoflexen. Nej, jag tror vi skiter det. Men ni ser här, här är två dörrar kvar som är röda. Så det ska jag och Mange ge oss på nu. Jag ska hjälpa Mange att skotta dem. Och slipa dem. Så att vi kan få en bil färdig till träffen. Jag känner det måste vi ha. Alltså visst, skodan är inte ful, det är den inte, men det är inget speciellt. Så vi måste ju ha någon som sticker ut lite, känner jag. Sen har vi en fastfoa med, men det, de har man sett innan några gånger, tror jag. Eller? Ja, lite så. Ja, lite så. Men den ska ju vara med. Ja, skodan får vi ha där istället för minin då ju. Så ni ser här hur fonten ser ut. Den är inte rolig, så det ska jag ge mig på sen. Fixa i ordning det. Jag tänkte jag kanske till och med kan lacka hela vägen upp till listen. Ja, jag tror jag ska göra det. Ja, jag vet inte riktigt hur, var jag ska skarva eller om jag ska bara dra. Jag kan dra en kant där bara för, alltså hela bilen ska ändå lackas sen. Eller hur hade du gjort? Jag har målat hela. Hela? Men då måste jag nästan plocka av den. Eller så bara maskerar jag. Ja, men jag maskerar här och sen maskerar jag listen bara och sen lackar jag hela skiten. Hur gör man en sån tunnel med tejp så? Så ryker du upp så. Ja. Och du köpte väl silverfärg eller? Ja, sen hur lik den silvriga den är, det vet jag inte. Men jag tog så likt jag hittade. Jag futtade i färgen på bilen. Men sen tog jag... Det är faktiskt rätt likt. Bara den är blankare. Ja, men jag ska ju ha klarlack. Jag har köpt klarlack också. Ja, då, så jag tror faktiskt det kan bli rätt schysst faktiskt. Upp med klarlack där bara. Sen som jag sa, en sån tunnel där. Målar du längre? Man ska inte, Mange, man ska inte börja med klarlack. Nej. Du bara upp med klarlack bara. Ja, men sätter du. Ja. Sätter en klippa där, ups. Ups! Under construction som alla andra sätter. Ja. Nej, jag tänkte jag skulle skriva ut en ros. Skärmen är ju bra. Ja, den är jävligt fin är den. Den har bara blivit bättre och bättre med. Jag funderar på att slipa ner och bara lägga lite färg över där med. Så det ser lite... Och sen lite backen. Bonk! Jag är in. Hallå. Banka in den där så är det i spacken där som fnattar till och så var lackade. Det är som på säljningsknep. Ja, ja. Ska vi göra det idag med eller? Sådär, nu har vi skottat bilarna, dörrarna. Nu har Mange nästan lagt snart hela första laget. Men jag tänkte vi måste filma lite nu av han lackar. Så ni ser att det faktiskt är lackat med spraybåten. Och nu tänker många säkert att det här ser för jävligt ut. För ni ser hur ytan blir. Det är precis som på när jag lackade vissa delar av baslådan. Det blir samma yta som blir som en plastidipp. Men sen när man låter det torka så flyter det liksom ihop.
Eller hur, Mange? Det gör det. Det blir bra. Den här är innerdörrarna. Också slipade. Så Mange, han blir klar med det mesta idag. Kanske. Ska jag lägga ett lager till, eller? Jag vet inte. Vi får se. Men den kommer bli klar till immen, träffen denna bilen i alla fall. Äntligen någon bil som kommer. Där, vi har fått lite... Ja, nu ska vi filma här. Så. Vi har fått lite nyheter idag om att det kommer vissa andra hemliga bilar med. Mm. Som faktiskt inte folk vet om. Mm. Så där kommer lite hemligheter. Ja. Så det är bara att hålla ut och komma till träffen. Så ses vi då. Ja. Nu ska jag köra hem snart. Så vi ses hemma. Ja. Hej Mange. Hej. Nu står vi faktiskt här i garaget. Det är kväll ute nu. Så jag har gjort ett litet hopp i filmen här. Jag har tvättat av Skodan. Körde Autoglym Magma på hela så att vi fick väck alla rostpartiklar eller ja, järnpartiklar, asfaltfläckar och grejer. Och sen har jag börjat på denna istället. Jag har börjat fina till denna istället, för fronten såg för jävligt ut, det såg ni innan. Nu har jag börjat slipa ner, eller jag har slipat ner. Jag ska bara slipa lite sidan där. Sen har vi fått spackla vissa ställen. Spackla lite där. Det är studielampan som är igång där. Så. Men spackla där. Så nu ska jag börja slipa ner det. Och sen så ska vi maskera upp det som inte ska lackas. Och sen så har vi lite grejer här borta. Vi kör Biltimmas plastprimer, eller deras primer. Och sen så kör vi, jag hittade en som är hyfsat lik. Det är jättesvårt för färgen på Skodan skiftar lite beroende på vilken ljus det är. Där ser den jätteljus ut. Där framme ser den mörkare ut. Så vi får se helt enkelt hur det blir med denna. Jag hoppas det blir bra. Fronten kommer vara jämn i alla fall och hel och fin. Så vi kör på den och sen klarlack på det. Så hoppas vi att det blir bra. Det återstår att se. Men jag ska i alla fall ge mig på och maskera upp allting. Slipa det sista. Och sen så börjar vi grunda så ser vi hur det blir. Det blir spännande. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without